Hej allihopa, jag heter Göran och kommer från Individ- och familjeomsorgen. Jag heter Mikael, jobbar också på Individ- och familjeomsorgen. Och vi har under 3 års tid på vår arbetsplats bara haft lite Movember-tävlingar. Så då har vi som kört att ja, men vi har rakat ner oss, sen har vi sparat ut oss och sen har vi skänkt lite pengar för prostatacancerforskningen. Ja. Och i år har vi tänkt att göra samma sak igen, men vi vill försöka göra lite större. Och få mer medvetare i kommunen att haka på det här. Precis. Så just därför så utmanar vi alla som jobbar inom Vilhelmina kommun att delta i våran så kallade lilla Movember-tävling. Och vi tänkte att vi ska få med så många som möjligt. Så därför har vi i det här blanketten som ni kan läsa nedanför så har vi ju gjort upp olika kategorier och hur man kan delta. Det första är att man ska donera pengar. Det är det som är syftet. Vi ska jobba för att förbättra mäns hälsa. Både vad det gäller just det här med prostatacancern och deras psykiska ohälsa. Och även för att belysa cancer i helhet. Och man måste inte vara kommunanställd, eller hur? Nej, det får man inte vara. Nej, men precis. Det man kan göra det är bara att man, ja, men man säger till att man vill delta. Och sen är tävlingen igång. Och i pappret här nedanför så kan ni läsa lite mer om vad det innebär hur ni kan delta. Ja, då önskar vi alla en trevlig Movember.